Julen varar en till påska. Och bara svenska grisar påstår i alla fall att de röstar för införandet av en andra julafton. Det gör de givetvis inte. Såklart, de är ju svenska. De säger bara det och hoppas på att alla andra röstar på införandet av en andra julafton så de får mer mat själva. Vi är inne i påskveckan. Och ja, det är måndagen den 29 mars 2021. Och det blir en vecka att minnas. Det kan vi ju vara helt övertygade om. Det står en massa saker för dörren. Och då minsann, ja, då är det dags för måndagsmyset. Ja, kära ni, som vanligt, tack för ert benägna bistånd i det här och att ni hjälper till på det vis ni gör, och det här går ju, som ni själva märker, helt som det ska. Det går hur bra som helst och ni är fantastiska. Ni ser bilden växa framför er egen horisont. Det är pusselbitar som passar in på bara ett enda möjligtvis. Det är inte hela världen förunnat att ha det på så vis. Det är fantastiskt att ni hjälper till med kanalen som ni gör. Det är jättebra med gåvor på Swish och Patreon. Det är fantastiskt att ni fördjupar er som ni gör, och vi är så tacksamma för att ni följer Telegramtjänsten så ni håller er up to date by the second, höll jag på att säga. Men det är helt otroligt att se, det måste vi säga, och det saknas ju inte, så att säga, verifikat på att det blir som vi har sagt. Det är the usual suspects hela tiden, och det kristalliserar ut sig på ett sätt som inte ens de främsta Hollywood-producenterna skulle klara av och administrera fram. Det är verkligen den tid då verkligheten överträffar dikten. Det är så illa och det är så fantastiskt att vi får se det här kollapsa på det vis som vi får se nu. Vi får väl börja en sväng med hur det ser ut i vår omvärld, och så hoppar vi in och ut här och så syr vi ihop det här, de här perspektiven. Och ja, vi korsstabilerar lite som vanligt och så väver vi ett litet nät, och vi börjar väl med USA-Kina-relationen då, och den blir ju bara värre under Biden-administrationen, och Kina går ju upp då i, så att säga, mer eller mindre krigsberedskap, och det är ju lite speciellt då, och ja, det måste ju bli så att människor får en ökad förståelse för den här militära verksamheten, så det inte duger med de här fåtaliga procent som skrämskott hela tiden för att tro att det blir någon form av reguljärt världskrig. För så kommer det inte bli fallet. Det är alltså en väldigt, väldigt liten del, en försvinnande del av det totala moderna kriget som består av den här kinesiska militära verksamheten. Och därför är det ingenting som man ska bry sig om, och då måste man förstå det som befolkning också, anledningen till det. Och det är det folkbildningsprojekt, en del av det folkbildningsprojekt som pågår nu globalt. Och många länder förstår ju redan det här, de har sett olika prov på det här, vad det här har inneburit ur olika perspektiv och så vidare. De här olika länder som har varit utsatta för de här freds- och demokratiutvecklingsprocesserna, de har ju inte sällan förstått då att det här är ju rena jävla lögnerna och ingenting annat. Och det är väl en bra grej nu för Sverige och den svenska befolkningen att ta sig samman i så mått och intellektuellt och resonemangsmässigt. Vi kan alltså inte hålla på och göra som vi har gjort tidigare, för det är det som har gjort att vi och omvärlden har kunnat hamna i den här situationen, och det är ju lite olyckligt, och vi måste liksom bryta det mönstret här nu, och det måste vi göra på individuell nivå, och sen måste det, så att säga, växa organiskt vidare, och det är vi på god väg att göra här nu. Och det är väl en, så att säga, någonting som är fantastiskt, skulle man kunna säga. Det har aldrig varit en sån tillväxt i den medvetna medvetenheten. I alla fall inte i det här landet. Det är liksom ingen diskussion om. Och
Och Kina och Ryssland talar naturligtvis ekonomi då, eftersom ekonomi är en lite större del än den kinesiska militära verksamheten när det kommer till moderna krigets beståndsdelar. Och man börjar prata om ett finansiellt säkerhetssystem som minskar beroendet av västvärlden och de telekominfrastrukturella maktbefogenheter som väst har etablerat i princip hela världen, då 180 länder eller sådär. Och vem som är då operatör i de här sammanhangen, det tror jag de flesta börjar få klart för sig. De flesta klarar av nu, i alla fall de som är på den här sidan och den här kanalen, de förstår att man tar namnet på landet och så skriver man Ericsson efter. Och får vara riktigt säker på att de även har hand om energiförsörjning, så tar man namnet på landet igen, men då skriver man ABB efter. Så ser man ungefär hur strukturen ser ut och är uppbyggd. Och ja, båda de befogenheterna så har man samma hemadress då, så säger Arsenalsgatan 8. Och det kan ju vara bra att känna till för de som inte hade hört det ännu. Men ja, normalt sett så är det ju då man har någon form av falsk flagga eller motsvarande för att kunna sätta igång de här spektaklerna, och det har man efter 2001 då, de här speciella befogenheterna som George Bush tillskansades då i samband med 9/11, och 9/11 kommer också komma upp tids nog, men då måste så att säga kärnan i den djupa staten vara ännu mer instabil. Och vi börjar väl se ett mönster som vi kommer fram till hur det här skulle kunna kristallisera ut sig. Vi ska väl inte hålla det för hugget i sten att det blir så, men det är i alla fall en möjlighet som synes vara ganska öppen. Och det är väl kanske så att svensk statsförvaltning och svenska rättssystemet kommer att ställas inför en hel del utredningsarbete vad det lider, och av det utredningsarbete kommer då i så fall att vara av internationell karaktär och beröra omvärlden i stora delar. Och det behöver ju inte nödvändigtvis vara så att det här systemet som är som det är, och vi kommer fram till då att rättssystemet är vad det är, och det börjar till och med slå igenom i de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna som tvingas att ta upp det här nu genom stackel eller genom att de inte vill tappa all återstående trovärdighet. Men ja, det kan ju vara det ena eller det andra eller båda dera i en blandning. Ja, och när då USA anklagar då Irak för att ha de här massförstörelsevapen och sen har de här extraordinära befogenheterna, så måste man ju då invadera i tanken då, och man måste då ha en anledning, och anledningen är då Saddam Hussein, och det enda säkra sättet att inte få Saddam Hussein utlämnad av militärledningen, det är ju att kontrollera Saddam Hussein själva. Alltså för de invaderades från de invaderande sida. Och ja, det håller på så där, och nu tycker man i USA då att den här lagstiftningen som George Bush tillskansade sig på sina maktbefogenheters vägnar, de lagarna är kanske inte så där jävla lyckade i alla lägen. Och det får man väl med facit i hand säga att det var väl inget lyckat alls då. Faktiskt. Det var riktigt dåligt helt enkelt, och ja, på den vägen är det ju fortfarande. Det är många som tycker att det ska hända saker snabbare i tiden. Det går inte snabbare än vad det går, av det enkla skälet att det måste vara det allmänna medvetandet som utgör grund för den vidare samhällsutvecklingen. Det går liksom inte att bara gå in och göra om, alltså säga, formalian i det här och sen tro att allting kommer att ändras. Det kommer snabbt återgå till det vanliga i så fall. Och det förstår de som sköter den strategiska planeringen bakom de händelseförlopp som vi ser utspela sig framför oss. Det är ingen diskussion om. Vi kan se att Joe Biden bjuder in ledare till klimatmöte, och fantastiskt nog så bjuder han in i princip alla länder utom Sverige. Man kan säga att den här inbjudan är, ja, ska man säga, ganska bra avgränsande i så motto. Det är någonting med Sverige som han inte, så det som gör att han inte bjuder in det. Vad han tycker själv personligen, det kan vi nästan lämna därhän, för det har nog inte så mycket med saken att göra. Han är ju trots allt från Delaware och ska då uppfylla
alla sådana tänkbara kriterier på vad en Delawarean candidate ska innebära för någonting. Och ja, det är ju en tråkig historia för Sverige det här i klimatsammanhang naturligtvis. Greta Thunberg har ju varit en ikon för det svenska klimatarbetet, eller kanske till och med för det globala klimatarbetet, med hjälp av den PR hon har fått av de ägardirektivstyrda medierna över hela världen. Och det i sin tur säger väl någonting kanske om hur mycket inflytande den part som plockar fram Greta Thunberg representerar. Det ska man kanske tänka på i det här sammanhanget. Sedermera har ju Greta Thunberg begått en del lite märkliga handlingar och så. Det kan man väl säga kanske. Och Indien är väl kanske inte så där alltigenom förtjusta över hennes små förehavanden. Men, det är som det är och det kommer visa sig allt mer tydligt, även om det redan nu är otroligt tydligt. Men det säger också någonting om hur dålig utvecklingen är också. Det säger det också faktiskt, att det här består fortfarande på grund av att tillräckligt många inte förstår tillräckligt mycket. All den stund det blir så, då är det definitivt slut med det här. Och ja, vad ska man säga, de här uigurerna i Kina, de har ju som de har det, och vi har ju tagit upp det tidigare då, att det här är ju ett gammalt system som man har använt tidigare. Och det här lilla fåtalet svenskar, det är samma lilla fåtal svenskar i samma lilla kluster i Västor och kring det här, som höll på i Tyskland med den typen av verksamhet, det vill säga slavarbete och så vidare, under nazistmakten då, eller vad vi ska kalla det för, som i sin tur var en ren kuliss i så mått då, som var då understödd av det bolagskonglomerat som var störst på jorden då, det vill säga IG Farben. Och IG Farben i moderbolaget, där står att läsa vem som i vart fall ägde tillräckligt mycket aktier för att köpa en av de största bankerna i Europa då. Det står på sidan 194 till 197 i statens offentliga utredningen 9:20. Och ja, det är lite så mycket att diskutera. Ledare i Expressen hävdar att skrota Kina-avtalet efter H&M-bojkotten, säger man då naturligtvis. Expressen är vad det är som publikation betraktat, förutom att det är en strategisk partner till CNN, så ingår det då i Bonnier Media. Och då ska vi inte göra religion av det tramset, utan som sagt, egennytta är vad det är. Det har inga religiösa förtecken. Egennytta kan existera alldeles utmärkt utan att vara klädd i religiösa skrudar. Det är bara så alltså. Och vi ska återkomma till det här med religionen, därför det är en sån fråga som är viktig att hantera. Religionen har varit ett styrmedel under människans historia, och vi har tjatat om Athanasius och kejsar Konstantin och det här, och synoden i Nicea i 325 efter Kristus till leda, vill jag påstå. Alltså slår man upp eller söker man på Athanasius på bloggen, då hittar man mer än en artikel, alltså det är helt säkert alltså. Och ja, det är som sagt, det är som det är med stentavlor och brinnande buskar och de här grejerna. Antingen så fanns religionen före människan, eller också var det människan som skapade religionen. Det är bara så. Och om man sen har då satt olika namn på den här företeelsen då med Gud, så är det i alla fall den enda riktiga konsekvensen som har blivit, är att de här olika namnen då på religion har då naturligtvis givits olika tolkningar vad gudaväsendet är för någonting och så vidare. Det här har påpassligt nog faktiskt utnyttjats av särskilda parter i egennyttosyfte helt enkelt. Det kan man ju tycka är märkligt att de kom på det. Måste haft tur där med det här gudandet helt enkelt. Och därmed inte på något vis, det är inte frågan om någon ringaktning av religion på det sättet, därför att det finns i alla de här religionerna finns en jättestor del med bra, så att säga, aspekter då på hur man uttrycker saker och vad man ska tänka på och så vidare. Det är naturligtvis rätt så givet att det måste vara så. Det kan inte vara alltid genom dåligt alltså. För då hade inte folk köpt det där.
Människor hade inte accepterat det här med religion i så fall. Så en så att säga till synes övervägande del i vart fall måste vara av mänskligt godo eller så. Och, men som sagt, det här går ju ut på att verka utan att synas, det där som allting annat i de här sammanhangen. Och det kan man väl ha i åtanke faktiskt, för det är ganska viktigt att minnas. Annars så blir det lite tokiga aspekter mellan varven. Ja, och det här med Kina är ju naturligtvis en rätt så het potatis i svenska sammanhang. Och det kommer naturligtvis att effektuera sig, eller få effekter som ja, blir lite större än vad människor i allmänhet tror de ska bli. Och det är lite tråkigt, eller det blir inte alls det egentligen, men det som det är då, det här med att Sverige har alltså hur mycket, ja vi vet ju inte ens hur många de är, de har ju liksom inte talat om det om man säger som så. Och vi har ju rätt mycket så att säga, ja, ministrar och såna här grejer då, i, alltså säkerhetschefer och rikspolischefer och så vidare i en rad andra länder som är konflikthärdar av någon anledning alltså, så har vi det. Och om vi tar till exempel då det här med Irak då, så hade vi då ganska snabbt efter Saddam Hussein så hade vi ju någon där, någon som blev minister och så vidare, som tidigare var militär och så vidare. Och ja, man kan nästan förstå liksom hur så att säga, själva spelupplägget eller strategin i spelupplägget är ganska fantasilös i så mått, eftersom det är liksom samma modus operandi precis hela tiden. Man behöver liksom inte vara Kalle Blomqvist för att det ska utkristallisera sig. Det är inte så. Afghanistans rikspolischef skriven i Sverige åtalas för korruption i hemlandet. Man får ju hoppas att han inte haft något att göra med, ja, ska vi säga säkerhetstjänsterna då? Vi får hoppas det då. Och ja, att han inte haft fingrarna på avlyssningen och att han inte har medverkat till, eller ja, till att motverka narkotikahantering och narkotikatrafficking och såna här grejer. För då är det ju väldigt olyckligt faktiskt. Det är ju väldigt tråkigt då om det är så illa. Men vi ska nog inte utesluta det helt alltså. Det är det gamla vanliga helt enkelt. The usual suspects. Och det är samma modus operandi. Det är ingen skillnad. Och den här rikspolischefen skriven i Sverige, han åtalas nu i hemlandet för flyktingsmuggling och korruption. Det kan man ha i åtanke när man tänker på Sävsdiket där alltså. Eller Suezkanalen om man hellre vill. Det kan ju vara en grej att faktiskt ha i beaktande i tider som de här. Det behöver ju inte vara så att det saknar bäring på varandra kanske. Jaha, det är ju rätt så, vad ska vi säga, anmärkningsvärt med Donald Trump. Som bedriver någon form av parapresidentiell verksamhet, kan man kalla det för det. Para, alltså. Ungefär som paramilitär. Men det är ju lite anmärkningsvärt. Han presidentar lite nästan sådär. Men bara nästan alltså. Och nu utgjuter han sig över då att den här utredaren Durham, han gör ju ingenting. Och det kan man väl säga så här att det är möjligt då att man kan leva i den villfarelsen, och man kan ha bråttom också så här och vilja se massa resultat, och man vill se arresteringar och det här alltså. Man kan säga så här faktiskt, att om man upplever känslan att man vill se arresteringar, då bör man försöka utveckla sitt tålamod. Därför att den typen av viljeyttringar, det säger ju egentligen bara att man inte förstår nödvändigheten av en strategisk planering. Det blir liksom en lite förenklad bild av verkligheten man håller sig till i så fall. Det går inte att göra på så vis. Alltså, de här människorna som har planerat de här förloppen som vi nu står inför och befinner oss mitt i, de har planerat på väldigt lång tid alltså. Och det här är inte frågan om att det är en 5-minuters lösning på så vis heller. Det här måste man dessutom se till att vända då
opinionen, eller så att säga krattar den opinionsbildningsmässiga manegen på ett sätt där de insatser som kommer näst fram då, eller längre fram, kommer att passa in i myllan. Alltså de kommer inte falla på hälleberget, de kommer få fäste. Så det måste väcklas upp baklänges och det måste tas i steg och med en viss metodik beroende på vad som sker parallellt i det här. Det är därför det här är jordens genom tiderna största folkbildningsprojekt. Ja, och om då Donald Trump ska veta vad den här John Durham egentligen gör. Jag menar, rimligtvis är det väl så här att den här typen av utredningar som Durham bedriver då, det är ju liksom rätt så komplicerade grejer får man anta, och det gäller underrättelsetjänster och så vidare som förmodligen klarar av att dra en lögn bättre än vad nästan alla andra gör. Det är ju liksom slipat folk på det sättet, för det är ju det de är slipade för att göra helt enkelt. Och då kan man väl tänka sig att det här med förundersökningssekretess, det är kanske någonting man ska tänka på då. Det är nog ingen nackdel ur ett utredningsperspektiv att inte de här utredningarna läcker som ett såll. Och ju längre tid det här tar, desto mer vittgående måste utredningen också vara. Det är liksom inget annat. Men det är klart att det ser ju lite klädsamt ut om då Donald Trump är otålig. Det gör det ju. Men han måste rimligtvis också ha vetat tillräckligt mycket för att fatta just de beslut han gjorde. Och det är föga trovärdigt, skulle jag vilja påstå, att John Durham inte gör sitt jobb. Det verkar vara jättekonstigt om det är så i fallet. För även om man kan säga så här att högsta domstolen är korrumperad, det där är korrumperad och det ena och andra är korrumperat, så det är ändå någonstans på det här viset att han måste haft en tillräcklig grund för att sjösätta den här båten eller det här projektet eller det här presidentskapet. Han måste haft tillräckligt med sig för att tro på det han gjorde. Annars kan man ju säga så här, då schabblar han bort nästa möjlighet big time. Så är det också. Skulle den djupa staten gå klart med det här, då kan man säga, då kommer det ta ett tag innan vi får nästa chans. Det kan vi nog utgå ifrån. Det kan vi vara helt säkra på, skulle jag säga. Och inte nog med det. Vi kan vara helt jävla säkra på det. Ja, så Donald Trump och hans otålighet, den får vi nog ta med en gruva salt eller tre. Helt enkelt. Och John Durham gör vad han ska. Och det finns ju ingen anledning att på förhand tala om och förbereda. Som sagt, det har aldrig legat någon strategisk militär fördel i att annonsera kommande förehavanden och hur saker ska exekveras hit och dit. Det är bara så. Ja, vem är så att säga head of the deep state, var någon som hade gjort ett litet klipp på YouTube. Och det sket sig big time. Så där, det var inte populärt. Vem det var, det... Ja, det var att the deep state headquarters is located in Stockholm, Sweden. Ja. Och så vidare då. Vi behöver inte ge postadressen på det viset. Det är ju bara som det är. Och som sagt, det är väl lite, vad ska vi säga, paradoxalt eller så. Motsägelsefullt kan man tycka kanske, som vanlig allmän svensk i medvetandet, att USA bjuder in Putin och Xi till klimatträffen. De kommer naturligtvis så eftersom de är sådana klimatbovar, så det är därför man bjuder in dem då. Ja, får man väl anta att de har som argument för det alltså. Men ja, och Sverige är så fullkomliga när det gäller klimatarbete. Vi har ju till och med ett eget helgon, eller vad man nu... Hur var Anna Ardin uttryckte det där? Att hon var, eller om hon till och med... Och profet var hon minst i alla fall. Och ja, jag vet inte riktigt hur hon uttryckte det där. Men jag kommer inte ihåg det. Men det var någonting så där. Det var ungefär som Jesus då. Så.
Och det kan man ju tycka kanske också borde få en och annan att reagera när just Anna Ardin kommer med den typen av uttalande kring Greta Thunberg. Då kanske någon borde dra sig till minnes att någon annan, eller i alla fall det fanns Anna Ardin en gång tidigare i mediala sammanhang, och det handlade då om Julian Assange. Och ja, man kan ju tycka att det verkar ju tydligt då, och man kan ju titta på tiderna i det här, och det kan vi komma tillbaka till också, att när olika saker så att säga inträffar och man publicerar då i maj 2019 så publicerar man en artikel om att Greta-hypen är liksom skogstokig och så vidare. Och då kan man väl säga så här att när man gör det så är man inne på det år som slutar med december, och innan dess kommer november, och då den 10 november det året 2019 så händer någonting, och just den händelsen kan man nog se som en rätt så avgörande punkt, eller vad man ska säga. Nu var det inte så att just den 10 november var liksom den tidpunkt då man tog befäl över, eller då, ja, Department of Justice eller Justitiedepartementet amerikanska då, tog befälet över Ericsson. Det hade man naturligtvis gjort långt tidigare enligt, eller ja, analogt med det här att man ska helst inte tala om innan vad man ska göra för någonting, utan det här har man ju så att säga etablerat kontroll över via då den här Space Force och NSA, åtminstone en rensad del av NSA, har man då tagit befälet över då Ericsson i det här ur driftsperspektivet när det gäller då avlyssning och så vidare, och så att man från svenska mediers sida kommer med den här Greta-artikeln då, på tal om någon måste ju ha backat upp henne också. Och vi har ju den här pedofrasibilden då med Greta Thunberg och herr Jakob Wallenberg, där vi tycker att den här politiska pedofilin, den är ju liksom bottenlöst dum alltså. Svineri kan man säga, men numera är ju Greta lite mera, försöker klara sig själv då, och ja, men som sagt, det är ju mycket folk, eller många människor, som är rätt så förargade på det här, vad som har förevarit. Det ska man inte sticka under stol med heller. Man gör inte så mot barn helt enkelt. Och det är många som har mycket tyckande kring det här. Och ja, vad ska vi säga? Det kryper ihop och det konvergerar i sekvenserna och ur de parallella perspektiven. Och det är ju vad det är då. Och ja, Folkhälsomyndigheten i USA, en doktor Robert Redfield säger i en intervju med CNN att han tror att coronaviruset uppfanns i ett laboratorium i Kina. Ja, han följs sedermera upp då under dagen här att det tror inte kinesiska och experter tillsammans med WHOs experter. Då ska man tänka på att i Kina finns den djupa staten. Det kan man vara helt på det klara med. Och det är vad det är i så fall. Så om Kina säger, så är det inte samma sak som att Kina säger. Så är det också. Kina till namnet kanske säger. Så kan det mycket väl vara. Men ja, det är vad det är. Och då kan man väl tycka att man som från den amerikanens sida så säger att viruset börjar spridas redan i september eller oktober 2019, det var en militär idrottstävling där då också. Och det har man använt som någon, ja, förespegling för starten då i det här. Men det är ju ändå liksom rätt mycket tidigare. Och det här är ju alltså till och med innan då man från justitiedepartementets sida, det amerikanska då, tar kontrollen över Ericsson. Men det hade man ju som sagt gjort redan tidigare. Och ja, det här går ju lite så att säga slag i slag där under 2019. Det får man tänka på och titta, när man tittar tillbaka, alltså de här olika perspektiven så här, får man titta hur de ligger parallellt och hur tiderna kommer. Och då ser man ju faktiskt att det här är ju ganska klara mönster då. Det är ju liksom inte så mycket att be för helt enkelt. Jaha, och vad har vi i frågan om vad ska vi säga? Det här med AstraZeneca är ju liksom lite halv beige. Helt enkelt. Men ja, vi ska väl säga så här i alla fall, att Fox News är stämda
för att de håller på med konspirationer då. Och det är Dominion då som har varit i farten. Och ja, vem vet? Det har varit i förtalsrättegångar här alltså. Och då enda sättet att komma till rätta med de förtalsrättegångarna, det är att bevisa då hur har det egentligen sett ut i verkligheten. Och ja, om man då säger att medierna har ljugit då med de här coronagrejerna, då ska jag då blir det väl ändå företagen, va? Då ska de visa att inför domstol. Och där har vi en poäng då med de här olika mer eller mindre yviga beskrivningarna av hur det här ska hanteras rättsligt sett. Det är allt från tribunaler till Nürnberg-rättegångar angående det här corona-falsariet. Det måste gå den juridiska vägen alltså. Och vilka möjligheter finns det att dra det här? Ja, det som ska visas nu när det gäller corona till exempel, eller så småningom ska visas i vart fall, det är då alltså att det här har på sakliga grunder vissa givna effekter. Och det ska ju så hålla för en rättslig prövning. Det är ju så det kommer bli alltså. Förr eller senare. Sen är det naturligtvis inte lätt att bedöma då huruvida de här människorna nu som håller på och har hållit på, den ena berömda advokaten efter den andra, höll jag på att säga, men lite åt det hållet i vart fall. Och ja, det är samma sak fast omvänt då kan man säga när det gäller de här röstningsförfarandena i USA och vem som har förmedlat vad och vem som har i så fall förtalat vad och vem. Det är så att där då ska då svaranden klara sig genom att bevisa att det har faktiskt förelegat valfusk, oegentligheter, tvivelaktigheter och så vidare. I de andra sammanhanget, då blir det upp till de som har så att säga drivit de här grejerna. Det är Tedros och Tengil och gänget där alltså, som ska då bevisa att det här är inte någon bluff. Alltså det här finns. Och då kommer det inte att duga, precis som det inte dög i det tidigare Nürnberg, att det kommer alltså inte duga att säga så här, jag lyder bara order. Det kommer inte att fungera. Och det blir ju lite yvigt när vi kommer, eller det är liksom lite kladdigt kan man säga, när man fastnar i de här virologiska grejerna och så vidare. Det är olika rättsliga aspekter på det här och nu ska de, ja. Alltså nu har vi ju kommit ifrån det här stadiet med de här massarresteringarna som kommer och med, ja, avrättningar i olika former och vi har ju kommit lite bort från det här i alla fall, tack och lov. Det är inte riktigt lika yvigt och mycket och med alla de här konstiga och som inte kanske egentligen håller streck särskilt långt i tanken om man anstränger sig lite. Sådär. Ja, vi har en rad olika aspekter på det här med miljön då och det kan man väl säga så här att det är också en sak som kanske folk ska tänka på. Alltså vad gör det här ABB till exempel? Jo, de håller ju på med styrsystemen för det här. Man styr alltså lasten i kraftnätet. Alltså så. Och en grej här, vad då styr liksom? Men det går liksom inte att lagra elektricitet på det sättet som i någon lagerbyggnad så där, liksom i massa lådor och så, det fungerar inte så och därför är det så att den här konsumtionen av den här energin, den måste liksom stå i paritet med produktionen, annars blir det någon form av överlast i nätet, är det risk att det blir någon form av överlast i nätet och då håller inte nätet för det.
Så det här, och det här är ju noggrant alltså. Och visserligen är det ju framräknat och så vidare, men och så vidare, men det ska man ju tänka på alltså, att all den stund man så att säga, är i de här diskussionerna, så får man försöka ta och skaffa sig en förståelse för hur systemen fungerar i stort och vad, egentligen vad är de grundläggande problemen för någonting med det här. De flesta har ju en idé om att det är liksom, ja men då försvinner den energin någon annanstans. Jo, men vad skulle det andra stansen, eller den andra stansen, vad skulle den vara för någonting liksom? Du producerar lika mycket och så stänger alla av lamporna. Den här, ja, Earth Hour då. Jaha. Vad händer då då? Liksom blir det inget... Det är ju lite så alltså. Och nu är det ju inte säkert att den typen av glödlampor i effektförbrukning räcker till att skapa överlast i nät om alla stänger av dem. Sådär. Men i alla fall så är det ju liksom en tankeväckare att man kan hålla på det här viset. Och man får ju nästan känslan av att då energibolagen är insyltade i det här för att inte ta någon risk då i så motto. Men ja, i alla fall då. Det är dags för corona att, eller covidiotin att tacka för sig i olika sammanhang. I Spanien så hade man en rockkonsert här förleden i lördags då i Barcelona med 5000 åskådare, och ja, man uttryckte det som att det här var ett led i återgången till det normala. Vi är inte riktigt på det klara med om det gör stor skillnad i smittan då, om man vid vilket tusental eller vilken dubblering eller vad det nu är som gör att den här smittan sprider sig då. Det, men som vi har sagt, vi tar inte den här virologiska diskussionen, för den tenderar att bli rätt så meningslöst. Vi ser det ur det övergripande perspektivet, och ja, är det någon som kommer med djävulen som detalj gömd bakom, då får vi ta det därifrån. Men så länge vi inte ser det eller har överblick över, så då är det ju så. Vi kan inte liksom... Ja, man kan ju säkert gå ner i, alltså på jättedjup molekylär nivå i det här och liksom hålla på med cellmembran hit och dit. Det kan man säkert göra. Men man kan också se det ur så att säga, de övergripande perspektiven. Vilken situation och vad finns att relatera till i omvärldens utvecklingsperspektiv, ur omvärldens utvecklingsperspektiv. När kommer den här historien? Hur ser till exempel ekonomin ut? Skuldmättnaden beror garanterat inte på någon corona. Det är alldeles säkert. Möjligtvis i så mått att det kanske betyder krona på spanska, och att Sverige har en rätt kärn eller förande roll i den här dansen då, som kärna betraktas. Ja, vad ska vi säga? Michael Flynn, han tycker att det är dags att stämma CNN över, ja, konspirationsanklagelser där alltså. Och då ska då CNN bevisa, och naturligtvis i stämningsansökan eller talan som väcks mot CNN så ligger då underlag som till styrkande av det som Michael Flynn med familj anför. Och det är då, eller ja, CNN som är svarande, men det är som det är alltså. Och alltså, det är viktigt i de här sammanhangen att försöka göra klart för sig själv var liksom, hur ser det här ut ur ett rättsligt perspektiv egentligen? Vem gör vad och varför? Vad innebär det här? Alltså, processtekniskt, vad kan hända? Och så vidare. Det är ju lite tråkigt så där kanske hålla på med. Det kan vi ju hålla med om. Men ja, vi kan väl säga att det brann i Göteborg häromdagen, och släckningsarbetet var omfattande. Och
Och i de här tiderna så får man nästan utgå ifrån att det första man ska titta efter är då till exempel, vad är det här för bolag? Vad pysslar de med för någonting? Och hittar man inte det direkt där då så får man titta efter personerna bakom bolagen. Och hittar man inte någonting där, då får man inte kolla på bolagets kopplingar till andra kända bolag bland the usual suspects. Och så vidare, så får man pyssla sig ner så där, och förr eller senare hittar man alltid någonting. Och det här är som sagt inte som på Kalle Blomqvists sid, man har ett förstoringsglas och papper och penna. Utan med datorer och internet så är ju så att säga sökandet någonting helt annat och tar rätt mycket kortare tid helt enkelt. Vi har slagit ett slag för det här med, ja, vad ska vi kalla dem för det då? Opinionsbildningsundersökningar. Opinionsundersökningar heter det väl egentligen då, eller opinionsmätningsinstituten. Det är ju så att när Stefan Löfven och Ulf Kristersson, de fortsätter att toppa då förtroendelistan bland partiledaren, påstår man då i på SVT. Och vi drar oss till minnet att vi, eller jag, skrev en artikel då en gång, för på den tiden var jag fortfarande inte sådär någon konspirationismens härförare. Jag var bara mer liksom lite otrevlig sådär ibland. Och ja, fick väl något förtroende där av Niklas Svensson att skriva någon artikel där på TV4 politikerbloggen heter den, va? Och den finns på karlnorberg.se. Och ja, det handlar ju då om att den, vad ska man säga, de här opinionsmätningsinstituten, de är ju enskilt nyttomaximerande. Det är, men visserligen är de 8 stycken var de Novus-gänget här på den tiden då. Det roliga var ju egentligen då att vi satt ju i princip samma personer allihopa. Men bortsett ifrån det då, det var inte så här lyckat kanske egentligen, men det var inte det allvarliga, så är det ju trots allt i grunden så att om de nu driver vinstmaximeringsverksamhet, då har ju så att säga, då är det inte visserligen inte ägardirektiv, men den som uppdragsgivare i alla fall vill ju i alla fall ha ett resultat. Det kan vi ju vara helt övertygade om. Och sen hur då vederbörande opinionsmätningsinstitut kommer fram till det resultatet, det kanske då uppdragsgivaren inte är fullt lika intresserad av. Och det är ju liksom hur, alltså så blir det ju. Alltså kommer de med fel resultat hela tiden, då lär sig ju då köparskaran då, eller vad ska jag säga, deras marknad då, den lär sig ju ganska snart att det där ska vi nog akta oss för. Och konsekvenserna av det här, det måste väl bli då, kan man säga, att ja, en märklig detalj i det här, det är ju väldigt sällan att det presenteras såna här riktiga slaskresultat för någon. Det verkar inte precis som att partierna köper in den, så att säga, sidan av ekvationen särskilt ofta. Så man kan ju säga så här, nej men köp in några såna här på Liberalerna eller på Sverigedemokraterna eller whatever, inte ens på Sverigedemokraterna alltså. Att det är ingen som köper in, nu visar Novus undersökning att Sverigedemokraterna har, ja, 9,2%. Sådana ser vi inte. Och det i sin tur beskriver då att de krigar inte med varandra på riktigt alltså. Om vi nu hade klart för oss att de här är då alltså vinstmaximerade. De är beroende av sin marknad. De är kundstyrda på det viset. Ja, de ger kunden vad kunden vill ha, annars slutar kunden att köpa. Så är det ju. Och det i sin tur då, ja. Men de är inte så pigga på att hugga på varann. Utan det är överenskommet helt enkelt här. Vad det här handlar om. Och utifrån det, och det, jag vet inte när jag skrev den där artikeln. Det kanske var 2007 kanske, eller 2006 eller något sånt där. Men den finns alltså på bloggen då. Och ja, det tror jag räcker att söka på politikerbloggen faktiskt. På karlnorberg.se-bloggen. Då så kan ju läsa det där i alla fall. Om det är av intresse. Och ja, här i Sverige är det ju då oerhört viktigt, miljöprofessorns oro om tiden efter pandemin. Ja, Earth Hour är viktigare än någonsin. Jaha, vem vet vad som händer när pandemin är över?
Kanske kommer de globala miljöförändringarna. Kanske kommer de globala miljöförändringar nästan eskalerade. Man ska ju säga så här, nu är det ju faktiskt bara SVT, så man kan inte begära så mycket av svenska språkbehandling eller behandlingen av svenska språk, ska jag säga. Det kan bli ännu värre. Folk kommer igång och börjar resa igen och vill ta igen allt man inte kunnat göra under året, säger Monica Odlare, passande nog. Ja, only in Sweden liksom, kan man väl säga då. Det är, ja, trist historia det här med svenskhet mellan varven. Och nu kommer det bli rätt mycket tristare under en tid. Och vi är väl vad man kan kalla för så redo vi har någonsin kunnat bli för att ta oss an den pilsnen. Och jo, det är flera H&M-butiker som tvingas stänga i Kina. Det är, kommer inte bli bättre bara enbart för ett fåtal svenskar det här, det är helt säkert. Och ja, vad ska vi egentligen säga om det här? Kina börjar ju liksom bli rätt, inte intellektuellt dött ännu riktigt, men förmodligen är det ju som så att det finns en del mycket mer omvälvande saker som kommer att hända i Kina. För det här är ju som sagt så att en gång sa man ju då att man, till exempel han, ja, inte bara Brzezinski utan den andra där, Kissinger, att det viktigaste som hände då, det var ju det här långa språnget då, 1956 där då, som Mao Zedong gjorde då, och sen var det ju en jävla massa människor som dog och så vidare, men som sagt, det här visste någon om redan när det här var på G, och som sagt, vi fick en kinesisk ambassadör här i Sverige som sedermera blev försvarsminister och tappade förståndet helt och gav bort kontrollen över den kinesiska telekominfrastrukturen. Så ja, det är klart att det sitter ju djupt alltså. Något så in i helvete. Och det har suttit länge. Väldigt, väldigt länge dessutom. Och jo, Expressen, man blir klart man blir nyfiken på kapten Järnsläpp, skriver Alex Schulman, som nog inte kan anses som någon stor moralisk filosof. Faktiskt. Kanske snarare i så fall det rakt omvända. Det är ju mycket tråkigt det här med den här båten, tycker han. Och så vidare. Men som sagt, det finns en hel del med den där båten som man inte tar upp också. Och som alldeles säkert kommer att komma upp. Och det är bland de sakerna som kommer upp som vi hamnar i det här, vad som komma skall också för svenskt vidkommande, och en möjlighet som ser allt mer rimlig ut helt enkelt. Regeringen och sin sida tycker att det här med att vidta åtgärder i syriska fångläger för att ta hem människor som faktiskt har svensk medborgarskap och sådana här grejer då, det tycker de inte man behöver göra. Orimligt att vidta åtgärder i syriska fångläger. Man kan också säga så här, själva samarbetet då i Syrien som man då borde egentligen bedriva med en, ja, legitimt valda syriska regeringen, alltså regeringen Assad, i svenska medier omnämnt som regimen Assad. Och ja, det beror inte på att han har valutaregim om man säger som vi har här. Men hur som helst då, så då kan vi väl tänka sig så här, varför kan man inte samarbeta med Assad för då? Men han är ju ändå, liksom, vad ska man säga, den som i alla andra sammanhang företräder Syrien. Men det kan man tydligen inte göra. Utan det är som någon sån här vanlig, obskyr milisverksamhet som man supportar. När inte skorna passar så, eller när en diktator får för sig att han har egen makt, ungefär som en knarkkung, då är det bytesdags helt enkelt. Och så har det alltid fungerat. Och
ja, Löfven möter Zelensky och vad ska vi säga? Det är Zelensky, han passar på och godkänna en strategi för att Krim ska återlämnas från Ryssland och ja, han vill gärna gå med i NATO. Och det är inte riktigt säkert att alla demokrater i Washington är lika förtjusta över det här. Och om inte annat skulle man ju kunna säga att det får en liksom lite olycklig koppling för den, så att säga, så kallar hon honom för administrativa presidenten, eller ja, Delawarean candidate i alla fall. Han sitter ju lite sådär halvrassligt till när det gäller Ukraina-kopplingarna och Burisma där. Det är ju inte sådär jättebra kanske. Och när Zelensky gör så här, då tenderar det nog kanske att bli lite väl mycket. Då kommer kanske en del amerikaner att tycka att det där NATO, det kanske är lika bra att vi skiter i helt enkelt. Det skulle man kunna tänka sig är en möjlig utveckling för den allmänna opinionen i USA som en konsekvens av att Zelensky gör som han gör här. Och möjligtvis kan det ju faktiskt också vara syftet bakom att göra så. Det ska vi inte utesluta heller. Det kan ju vara så, om inte annat. Det är Jens Psaki som för talan för Vita huset mot pressen, och hon är ju mycket speciell, den människan alltså. Och ja, under Obama-tiden där så var väl inte så sällan helt enkelt som hon väckte irritation. Även hos undertecknad för sitt jävla uppförande. Alltså det, ja, men det gick bort det där alltså. Men det får nog i dagens ljus konstateras att hon faktiskt spelade teater. Riktigt så där jävla korkad är hon inte, som hon ger sken av. Det verkar otroligt då. Och dessutom då har hon jobbat då för ett israeliskt företag som håller på med underrättelsetjänstverksamhet och starka kopplingar till underrättelsetjänsterna. Så det finns liksom, ja, det är vad det är, kort sagt. Och det här har ju varit i säck innan det kom i påse. Och som sagt, man har vetat under lång tid vad som komma skall. Och det i sin tur innebär att har man betett sig som man har gjort, då har man gjort det på grund av att ha suttit stackel på. Eller att man då har snackat sig till en annan effekt än vad som skulle bli om man inte samarbetar. Det är helt säkert. Och ja, som sagt, de här politiska partierna och målsökande opinionsundersökningar, det är vad det är. Och det måste folk börja begripa nu. Det där är ingenting att ta fasta på överhuvudtaget. De köper någonting. Och de talar om vad det är de vill ha, vad de vill betala för. Det är så. Och ja, det är illa med Joe Biden. Och man börjar göra parodier på den här Weekend at Bernie's med de här två lirarna som har någon chef då som är rik, och sen så dör han och så håller de liv igen då en helg då sådär, eller ja, jag håller inte liv igen, men de framställer honom som vore han levande. Och det är väl lite så det börjar se ut här nu. Nu är det då Weekend at Biden's som är på tapeten här. Och det är ju lite tragiskt kanske. Och man får väl säga så här. För Joe Bidens skull så får vi hoppas att det här är teater han spelar då. Och att han inte är så där illa där han faktiskt. För det är ju inte roligt ens. Det är ju... Ja, nej, det är värdelöst. Ja, men för säkerhets skull då så skriver han en exekutivorder om vapenkontroll, alltså vapenlagar. Och vapenlagar i USA är vad det är. Han kommer inte vinna så mycket i popularitet på den lilla insatsen. Tvärtom, och det vet han uppenbarligen. Eller åtminstone måste de som är runt omkring honom förstå det där. Och ja, han gör det i alla fall. Han gör sig verkligen populär hela tiden. Det är ju, han slår ju inte fel. Han är ju som en målsökande robot i det avseendet. Och vi har då kopplar ihop oss med allt det här.
Och vi skrev så här: kan Evergreens kopplingar till CIA vara något som ska belysas i ljuset av verkligheten? Vad döljer sig i så fall på djupet? Ja, här har vi det egentligen. Det här med någonting som heter Air America. Det är bara att googla och se att det var ett flygbolag. De bryr sig inte ens om att hymla med vad de höll på med. Och om det nu har utgjort en bärande del av den verksamhet som CIA har bedrivit. Det har ju till och med gjorts filmer av den med Mel Gibson där. Då får man nästan utgå ifrån att det fanns ett syfte bakom det någonstans då. Och det där tvättar man inte ur på 5 minuter. Och sen kom det då ett flygbolag då som hette Evergreens också. Men, och det må ju vara som det är med den saken. Men det här var alltså narkotikatrafficking och människosmuggling och de här vanliga, så att säga, verksamheterna som man har bedrivit. Och ja, det är ju rätt så säkert att det här med upphovsrätt och namn och sådana där, det är vad det är. Men man behöver ju inte gå den vägen för att hitta det på det viset heller. Man kan gå andra vägar för att hitta dit. Alla vägar leder nämligen till Arsenalsgatan i de här sammanhangen. Och om vi tar då CIA, så vet vi känner till det här med Allen Dull och John Foster Dull och deras verksamhet. Och den ena var ju då tidigare på OSS i Europa och blev sedermera CIA-chef. Den andra blev amerikansk utrikesminister, och deras inverkan på amerikansk politik, både inrikes och utrikes, är naturligtvis inte bara ringa utan helt klart omfattande, kanske mest omfattande av alla personer som har varit i de positionerna helt enkelt. De har, så att säga, styrt ganska mycket av utvecklingsriktningen, och de i sin tur har en ganska intensiv koppling till en annan familj. Och ja, det kan man till exempel se på den här Joseph Tsai då, han medgrundaren till Alibaba då. Han kom ju nämligen från den här Sullivan Cromwell där de var delägare då, bröderna Dahl. Och det var där, sen gick han till Investor då, och från Investor så hoppade han av då sin taskigt betalda tjänst där och skapade Alibaba tillsammans med Jack Ma. Och ja, Börje var ju snar in naturligtvis och fick bli någon slags direktör där helt enkelt, för att se till att grabbarna inte fick en massa tokiga idéer om det ena eller andra. Ja, ja, men så kan det gå till. Och vi kommer tillbaka till vad den andra vägen in i det här är, men det är ungefär samma grundläggande tema. Ja, Sullivan Cromwell pysslade då med kolonialväldets exploatering, ska man säga, men exploateringen av de här kolonierna då och rättighet, eller så den juridik som omgav det här då på den tiden. Och då orkar man inte ens tänka på hur check den måste ha varit, den juridiken. Och ja, vad ska man säga där då, att när det gäller då den här kolonialväldesverksamheten, så fanns ju Sverige då på tidigt stadium, och så ungefär som vi sagt på den här föreläsningen, återigen slår slag för de här föreläsningarna. Det är bra att ni ligger på era vänner och bekanta där, så att de får grunderna i så motto. Och ja, som sagt, då särskilt den här föreläsningen med framväxten av den moderna djupa staten eller underrättelsetjänstkollektivet, det är ju viktigt då. Och där kommer vi in då, från, som vi sa, säger från början, där det här bolaget Ostasiat och det avtal som herr Wallenberg skrev då. Han var den första västerländska diplomaten så långt bort då i Japan. Och ja, det är väl en trist historia det här för svensk vidkommande, att det här kommer fram. Det här bolaget Ostasiat är från Göteborg då, ska det vara. Naturligtvis var familjen Wallenberg inblandad där också och var, så att säga, drivande, och naturligtvis i vetskap om att det här avtalet som man skrev 1907 där skulle skrivas, det är ju självklart. Och den här blev ju en väldigt lycklig företeelse, den här verksamheten då, och det i sin tur ledde ju vidare då till, och där fanns också familjen Heckscher med då i det här. Och ja, samma familj Heckscher då som inte kunde, man som fastställde, eller Heckscher först fastställde att man kunde inte skriva, så att säga, de ostindiska kompaniernas historia, eftersom man hade ju bränt alla böcker då. Och
Ja, det var ju otur helt enkelt att det hade blivit så. Och sen har ju familjen Heckscher gått igen där alltifrån och med Handelshögskolan och så vidare. Och stöd till kapten Klänning och allt vad det är, va. Och ja, Handelshögskolan, Epstein och ja, nu kan den här. Helt enkelt. Det är ju inte särskilt komplicerat. Och det här bolaget Evergreens då har ju faktiskt en koppling till någonting som heter Green Cargo då, eller Green Carrier. Och ja, det är ju lite speciellt så där, och här i Sverige. Det kan man väl kolla upp det där då lite grann och se om man känner igen någon namn, som Heckscher till exempel. Det kan man säga så här, och Heckscher och Ostasiat är inte så där skit svårt att koppla ihop. Och ja, men det kan vara en slump alltså. Det kan det ju vara alltså. Eller så är det ju inte det. Eller så är det ju inte det. Ja, men det sitter ihop så det räcker och blir över. Man måste vara kraftigt svenskt formaterad för att inte se det här nu. Och den här svenska motviljan eller rädslan för att släppa sina känslor, grunder och värderingar, den blir allt mer farlig med tiden nu. Och ja, det är som det är med den saken. Det är dags för en global koalition när England teamar upp med USA för att konfrontera Kina. Och Kina innehåller ju en del komponenter från den djupa staten med ett inte obetydligt inflytande över kinesisk inrikespolitik. Och Margot Wallström sa, vi förlåter er aldrig. De här varianterna, det går alltså ut på att röka ut svenskarna ur det här. Det går ut på att röka ut det här fåtalet svenskar som på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter. Och som vi har sagt tidigare, det går inte för USA att bli av med den djupa staten med mindre än att den djupa staten i Kina har blivit av med den djupa staten i USA. Och det här förhållandet inbegriper även Ryssland och Iran. Och därför kan man se att säkerhetspolisen uttrycker sig just som de gör. Och i det här finns naturligtvis en komponent av det forna Storbritannien. Ja, trevligt, värre helt enkelt. De är ju så att säga inte riktigt lika starka operativt. De har, City of London är ju liksom inte så mycket att ha nu när alla vet att de här offshore-skatteparadisen faktiskt är genomlysta redan. Nu är det ju inte lika roligt längre att försöka gömma pengar på det sättet. Och ja, i och med det så kan man ju säga viljan att ha kvar det här systemet är ju inte så där jättestor då längre. Och ja, vi ser effekter här i Sverige. Vi har i Norrtälje tidning, en liten tidning alltså, debatt, kasta ut de vinstmaximerade skolbolagen och att det ens är en fråga. Det är ju svenskt i och för sig. Det är ju givet att det här med det som är avgörande infrastrukturfunktioner och sånt som utbildning till exempel och sjukvård inte ska vara utsatt för enskild vinstmaximering. Det är ju liksom inte, eller till exempel försvarsindustri. Det går inte. Det kommer att vara ett annat intresse som kommer att vägas mot det som man uppger vara huvudsyfte. Man kommer garanterat inte tala om när så att säga egennyttosyftet blir viktigare än det syfte som man säger gäller för verksamheten då till uppdragsgivaren. Såklart man inte gör. Det liksom ligger i, ja, det ligger i egennyttosyfte att inte göra det då, om man säger som så. Man kommer ljuga helt enkelt, och redan där borde folk faktiskt förstå att men så kan man inte ha det. Man kan inte ha det så. Det blir helt fel.
Det är möjligtvis en fråga om tid, om det ens är det, faktiskt. Och det är ju lite tråkigt att det ska behöva gå dithän i alla fall. Och ja, vad ska man säga? Evergreen är ju vad det är då, och Joe Biden är vad han är, och aldrig har så många offrat så mycket för att få så lite. Det kan man ju säga i och för sig då, man kan säga för att få så mycket lidande kan man ju också dra till med om man vill. Och man kan ju kanske också tänka sig så här att med avseende på den här allmänna rådande girigheten som gör det här möjligt, alltså hos människor då, så är det ju konstigt att de inte ens begriper att de är så in i helvete lurade. De är liksom nöjdlurade på något vis. Och det där är konstigt alltså. Och så värjer de sig inför tanken då att de skulle kunna vara, ja, riktigt grundlurade. De är lite rädda för att ta tag i den delen. Och det är ju klart, så är det ju. Och ja, så sagt, det är allmänhetens intresse för hotet måste förtjäna eller fortsätta att höja insatserna då, retoriken till så småningom absurda nivåer. Och den första regeln för allt det här, den här dramaturgin och manusförfattningen, det är, vad är då, att alltid höja insatserna så publiken inte blir uttråkad. Därför måste den här dramatiken hela tiden eskalera. Och det är ju vad det är. Och ja, till slut kommer människor till en punkt att de ombeds stödja ett krig där det existentiella hotet mot elitens makt överförs till dem då. Och ja, den djupa statens kamp och att spendera miljarder på propaganda för att få dig att tro att deras krig är för ditt eget bästa. Och det är ju där det spricker nu. Alltså, det är ju ingen som här, inte ens i Sverige, som tror att de här krigen och det här har varit till nytta för oss människor här i Sverige. Att de håller på och trackar Assad och håller på som de gör och skickar militära utbildningskontingenter kors och tvärs och deltar i en det ena andra vansinnesuppdraget helt enkelt. Ja, det är ju ingenting som har gynnat den svenska befolkningen i något som helst sammanhang. Det är ju bara så. Det är liksom, den här utrikesverksamheten som vårt utrikesdepartement bedriver, den är ju liksom till 100% syftande till att gynna de företag som bedriver verksamhet på internationell skala. Det är ju vad den syftar till, och därför har det ju också blivit en jävla mutinstans och inget annat. Det är ju liksom bara så. Och att de inte hade någon bokföring, det behöver man liksom inte... Ja, och sådär. Och då kommer vi in då till exempel på direktionen för riksrevisionen där då, och systrarna Enbom, och så är vi tillbaka på Epstein och Handelshögskolan och så vidare igen då. Och Inga-Britt Ahlenius sa ju faktiskt att Sida saknar bokföring, och det är ju det också under lång tid. Varför? Jo, därför. Det är inte så jävla svårt. Och ja, på under andra världskriget så var det ju som sagt, och skötte ju Investor svensk utrikespolitik helt själva, och Riksbanken för säkerhets skull. Så det har ju inte varit så mycket att tjattra om egentligen. På tal om sådana här internationella instanser, så har Världsbanken problem med sin jurisdiktion, och man så att säga den här, ja, rättsliga immuniteten de här deltagarna i Världsbanken har åtnjutit är lite ifrågasatt, skulle man väl kunna säga. Och det i sin tur är väl ett tecken i tiden på vad som håller på att ske nu. Det är ju så. Och då kan man väl säga så här, då ligger det ju farans riktning att man faktiskt ska behålla Världsbanken, men med vissa personalreformer, skulle man kunna säga. Helt säkert. Det verkar vara det mest tydliga i det här. Den här så att säga, straffrättsliga delen har ju så att säga varit igång under en tid. Och, men som sagt, det här är ju, eller noga räknat, som vanligt sedan 2019. 2019 var ju det året där så att säga, de stora vattendelarna passerades. Men sen har det ju fortfarande då, är det ju som jag sagt tidigare, eller tjatat om till leda, tårögd leda, så här, så är det ju så att det här måste ju tas i delar, det får tas i steg. Man måste kratta manegen i en viss, ja,
hastighet helt enkelt och ett visst mönster dessutom. Så att det här passar in. Ja, man kan säga det här på kanske några till sätt, men det börjar bli slut på sätt. Det börjar likna tjat helt enkelt. Och ja, Kina får lyssna på Mike Pompeo när han pratar med ministrar från Five Eyes. Och ja, man vill så att säga förmedla någonting. Och den djupa staten finns i Kina och det måste exponeras nu. Det är tid för det och därför kommer den här typen av information vår väg. Och det är ju fint. Det är snällt. Och ja, som sagt, vi talar om vad det är. Och vi sprider det vidare till andra. Och ja, vad ska man säga? Det är ju mera lustigt än annars när Löfven och Wallenberg ja, har möte med Singapore på internet naturligtvis. Okej. Ja, och de ska locka hit nya investeringar till Sverige. Vad fint. Och ja, vi har brist på pengar här alltså. Vi kan inte investera själva. Ja. Nej, det är faktiskt lite grann så att det är patetiskt bortom, jag vet inte vad. Och virtuella, jag ser fram emot mitt virtuella besök i Singapore och samtalen med premiärminister Li. De världsledande företagen på plats och olika investerare. Ja, en viktig del är att bygga hållbara, motståndskraftiga samhällen. Efter pandemin är att förstärka det gröna handels- och investeringsutbyte. Där har Sverige och Singapore starka gemensamma intressen med då Green Carrier och Green Line och allt vad det heter som är grönt här i världen och har med miljön att göra. Hurra! Leve Greta och så. Ja, men det verkar väl bra då. I Singapore finns det då drygt 200 företag och ja, några ganska så kända är ju då till exempel Ericsson och Volvo och Scania och Saab och ABB till exempel. Och naturligtvis kommer Marcus Wallenberg vara med på det här mötet också. För ifall det var någon som inte fattar vad det handlar om alltså. Det är som det är och vem som sköter telefonerna i Singapore behöver vi inte heller diskutera och så vidare. Det är egentligen ingenting som är annorlunda än annars. Det är bara det att man säger det här. Och det kan man väl säga så här, att man säger det här nu, det är nästan som man får känslan av att kom igen nu, fatta det här, fatta det här, fatta det här nu. Så. För ja, någonting är det ju som man vill förmedla till befolkningen och frågan vad kan det då vara då? Det kan inte vara så mycket annat faktiskt. I jätteköer för vaccindroppinnen så är det i princip slagsmål. Men det är inte så att svenskarna förstår vad det här är för någonting för det. Utan de tycker bara att jaha, nu är det snart Mello. Och om man inte fattar fortfarande så kan man alltid läsa vad Peter Wolodarski skriver. Han skriver en nyp med armen och tänker, är detta möjligt? Och det kan man ju kanske undra om det är. Det här handlar om Göran Lamberts och Göran Lamberts har naturligtvis en viktig roll när det gäller att karaktärisera det svenska rättssystemet. I den delen kan man säga så här att få eller om ens någon har varit inblandad i så mycket betydelsefull juridik i det här landet, nu levande i vart fall, och få som har varit inblandade i så mycket betydelsefull juridik har varit inblandade i så många rättsfall som har varit i allmänhetens ögon rätt så tveksamma. Och när det går så långt som att Peter Wolodarski uttrycker sig om Göran Lamberts moraliska kompass, det är ett bra uttryck som vi har begagnat oss av här på den här sidan och den här kanalen under jättemånga år helt enkelt. Och ja, det är trevligt att se att Peter Wolodarski tar intryck faktiskt så här. Och, ja, det är ganska speciellt faktiskt att se att Peter Wolodarski gör så här. Och man får väl nästan uttrycka det som att han ser ut att det svider runt halsen på han helt enkelt. Och det kan man säga så här. Och han tycks inte vara så där helglad va. Och
Sällan har en tidigare justitiekansler och ledamot av högsta domstolen på egen hand frätt så mycket på förtroendet hos de institutioner han betrotts att företräda. Ja, det handlar ju om det svenska rättssystemet. Om vi kan väl säga så här att vi håller faktiskt med Peter Boldrar. Det är inte så ofta vi gör det. Men i det här gör vi det. Och det kan ju inte sägas bero på att vi har så att säga ändrat uppfattningen i något som helst sammanhang egentligen. Vi har väl liksom sagt det här med A. Lambert, så det är nog stacklat och att så vidare. Och det här går ut på att exponera det svenska rättssystemet för vad det är. Världens jävla kalanka-företeelse som låter då folk åka runt till världen och mutas hit och dit. Och det kan inte bli några påföljder här hemma. Det är ju liksom vad det är. Och det är ett problem för omvärlden. Och ja, det är djupt nedslående det här, tycker Peter Wolodarski. Och vi tror faktiskt han tycker det. Han tycker att Göran Lambertz har tidigare visat att han saknar den etiska kompass som man förutsätter hos en person i hans ställning. Ja, vi har väl sagt det mer än en gång att varken Leif GW eller Göran Lambertz framstår som några moraliska genier, om man säger så. Och ja, moral, det är ju den känsliga, känslomässiga kompass som en individ orienterar sig utifrån. Och ja, vi behöver ju inte sitta och förhärliga oss själva i den delen längre. Det tror jag ni flesta har hört och sett nu tillräckligt många gånger, så ja, man behöver inte upprepa det helt enkelt. Och ja, då kommer vi in då lite grann på det här med flytetygen och ja, Sävsdiket. Det är ju lite stökigt där, kan man säga. Eller har inte varit stökigt, blev inte så stökigt, men ändå lite stökigt på en rad olika sätt. Och det här behöver vi komma in på, det här som vi ska komma fram till idag. Det är så att häromdagen så fattade Egyptens president Abdel Fattah, eller al-Sisi då, som heter, han, att man skulle lyfta av containern. Det var ju mycket konstig åtgärd alltså. Vi skrev att det kan bli stökigt, milt uttryck, och det kan man nog säga alltså. Det för om man tänker så här, att dockningsanläggningen för att lasta och lossa en sån här båt, det kan man säga så här, att det är inte bland palmerna. Det här är helt olika terminalstruktur då, om vi säger. Och antalet kameler synes vara lite begränsat för att hantera den här typen av laster. Ja, och förutom att det är rent logistiska termer kanske inte ens är möjligt, kanske, jag vet inte, men man vet ju inte hur kamelerna är beskaffade nu för tiden sådär då. Ja, och det kan man ju säga då, vi sa så här att vi får som sagt hoppas att det är bra naturligtvis med en viss bäring på, precis som vi har sagt tidigare då, när det här inträffar, att vi får hoppas då att inte de här containerna innehåller en massa sådana här, vad ska man säga, moraliska avarter då, som ja, trafficking-historier då då. Men det kanske är en from förhoppning. Men i alla fall, det börjar i det. Då kan man ju tänka sig så här, att han hotar dem då med att lossa dem där. För det kan man inte säga egentligen är något riktigt hot. Va? För det skulle ju ta evärdliga tider. Och det är nog ingen bra idé, faktiskt. Men nu visar det sig då att man fick ju loss den här båten lite hastigt och lustigt då. Och det är ju vad det är. Och sen så kan man säga så här, i den här regionen då, så ja, vad ska man säga, det finns en och annan liten kabel som går då på havets botten där bland alla färgglada fiskarna och så några andra fiskar också som smyger lömskt i djupen liksom, på ett lurigt och falskt sätt, och vill gärna glufsa i sig mycket annat här i världen. Ja, och det här som fiberoptiskt centrum är ju vad det är då i Egypten, och Ericsson är vad det är, och i Egypten så är ABB vad det är, och så vidare och så vidare. Men det här har ju varit under lång tid alltså, och det här har ju varit en del av ett större spel, och vi minns till exempel de här helikopterhangarfartygen som Frankrike tillverkade och skulle sälja till Ryssland, som inte fick sälja till Ryssland då, utan då sålde de dem till Egypten istället, och Egypten fick helt påpassligt köpa då ryska helikoptrar. Det där var ju lite konstigt, tyckte man ändå alltså vid den tiden, att det var väl ändå lite väl, ska det vara på allvar att de inte tror att de har
snacka ihop som det är innan, eller vad då? Nej, men i alla fall, det var ju faktiskt inte så många som begrep det där redan då. Eller då i alla fall. Mm. Bättre är det nu, förstår alla det. Eller så. Mm. Och ja, det ligger ju så att säga i regionen här då. I anslutning till den här Sävskanalen ligger då det här Egypten då, landet då. Ja, och allt vad som har föregått här då med arabisk vår och så vidare och så här då. Och finansiering av Al-Qaida och armering eller beväpning av de här då via irakiska ambassaden. Och via Libyen och Benghazi och så vidare här. Det sitter ihop alltihopa. Och ja, det har vi skrivit om nu så många gånger så... Ja, jag vet inte. Som sagt, det är naturligtvis så att det här Evergreen Line och Green Carrier har ett visst, vad ska vi säga, samröre. Det här samröret är inte till något, någon ringa del bestående av... Ja, intressen från Göteborg då, ska vi säga så. Och ja, naturligtvis finns det en betydande koppling till Arsenalsgatan 8 naturligtvis. Och återigen, vi har den här häxerkopplingen. Vi har historien bak till Ostasiat och samma intressen då i form av familjen Wallenberg och familjen Häxer och så vidare i allt det här. Och vem som håller i plånboken är bara som det är. Och ja, så vidare. Det finns moderna varianter av kopplingar också i det här och ja, vi får väl se vem som har gjort vad i så motto. Det kommer att visa sig här inom en ganska snar framtid. Och det är ju som sagt inte så att det här behöver vara så dåligt på sikt, men det kan nog bli lite turbulent när det gäller de känslogrunderna och värderingarna för rätt många människor faktiskt här. Det vill vi nog påstå. När Ryssland börjar hacka på Greta Thunberg då och säger frågan om, eller säger att hon vill leva det här ekolivet då, så kunde hon gå och leva med Amish-folket då. Och det verkar väl taskigt gjort av Ryssland att säga något så dumt. Och naturligtvis i grund och botten är det så här, man ska inte använda barn överhuvudtaget i de här sammanhangen. Det är liksom Gretas geopolitiska analysen är fan vad den är liksom. Och så att säga som ja, kemist, jag är inte säker att hon är sådär. Även om hon säger att hon kan se koldioxiden. Och det är ju som sagt, det kanske hon skulle låtit bli att säga helt enkelt. För att dra ner det på lite svensk nivå så kommer då Vitryssland att inte delta i Eurovision Song Contest. Det är faktiskt... ja, det är deras nya sång bryter mot reglerna, säger organisatören. Det är väl Christer Björkman och de kan vi anta då. Och fantastiskt, Sverige är framträdande i de här sammanhangen. Det är som vi har sagt, det finns några få saker som vi fortfarande är kända för. Och det börjar finnas en hel del andra saker som vi börjar bli ökända för. Det är lite olika riktning på de här grejerna skulle man kunna säga. Och ja, det är klart att ryska hackare har då tagit ner en tidning. Eller en nyhetsagentur eller agency. Och det var väl förargligt då att det var ryska hackare i vanlig ordning. Och det blir ju lite sådär. Visst, och det var ju visst Australien. Då var väl ett Five Eyes-land då, eller nej? Jo, men det var det ju. Det var ju det. Ja, och som sagt, vi är tillbaka. Vi hoppar ut och in och kommer. Det är ju samma hela tiden. Hela tiden. Det blir ju inget annat. Och ja, det var bombningarna i Jugoslavien. Ja, i 78 dagar och nätter bombar de naturligtvis. Det kanske man ska säga att bomber gör sig ju bäst på nätterna och i mörker naturligtvis. När folk blir mer förvirrade och blir de mer rädda. Så är det också och söker inte skydd lika effektivt heller. Så det är många fördelar med att bomba på nätterna. Framförallt så slipper folk sova så mycket då. Då blir de, ja, så att säga, mer samarbetsvilliga efter ett par dygn. Eller ett antal dygn i alla fall. Vi har slagit ett slag för det här med religionen och att den måste vi faktiskt diskutera och det kommer att komma tillbaka. På tal om Egypten så rasade det ett hus där och i de här sammanhangen så ska man nog inte utesluta att det finns massa intressen där. ABB finns, Ericsson finns och så vidare. Det har varit en massa turbulens där ifrån den arabiska våren och
fram till nu fortfarande. Och den djupa staten finns bevisligen där eftersom nämnda företag finns där. Och det innebär vad det innebär ur ett moraletiskt perspektiv för det landet. Det är helt säkert. Det är dags för många sådana här speciella historier att gå mot sin final, en av de finalerna, och det handlar ju ofta om rörelser i en eller annan form, det är informationsrörelser, det är varor som rör sig, det är människor som rör sig och så vidare. Och ja, Donald Trump, han ska åka till den södra gränsen mot Mexiko och göra ett studiebesök, och det är väl normalt sett något som den sittande presidenten ska göra då, och möjligen tvingar det här fram ett besök av Joe Biden på den södra vid den södra gränsen, men ja, det återstår ju att se i så fall. Vi har inte sett det ännu, och det är väl klart att det är väl inga problem med att tvinga Joe Biden att göra det ena eller andra, det är inte det, men det måste så att säga vara politiskt trovärdigt eller opinionsbildningsmässigt smältbart alltså. Alltså den metaboliska metabolismen. Det här måste alltså vara någonting som opinionen i, den måste kunna tas upp av individen så att den förstår liksom att det, ja, det här är därför. Det måste finnas en teater, en regi, en dramaturgi som gör att det här kan inträffa trovärdighetsmässigt. Och det är det här spelet som håller på då. Och vi slog i slag för det här med Ostindiefararen, Kalanka knarkskeppet där, och företagsjippo blir Ostindiefararens räddning för ett par år sedan, och det var väl mycket speciellt. Och den här Björk som står bakom Green Carrier, han står bakom räddningen av Ostindiefararen också, och sen är vi tillbaka inne på Heckscher och Wallenberg och så vidare och så vidare och så vidare. Och någonstans måste man förstå att det här med Stena terminaler och Skandiahamnar är någonting som har med rörelser av gods eller naturresurser att göra. Och det kan man ju tänka sig spelar en viss roll, och för all del också traffickingen av människor. Det är ju lite som det. Det ska man väl inte helt bortse ifrån. Det är naturligtvis Ostasiat och Heckscher som är, ja, en tung grej som vi har tagit upp rätt så mycket faktiskt, men jag tror att det har varit lite snedbedömt igen av mig där. Det är lite halvsekt. Jag trodde det där skulle gå mycket lättare på något vis alltså. Det är ofta när det kan jag säga, det har hänt ganska ofta faktiskt, att helt plötsligt liksom, då funkar det liksom, fan vad bra nu funkar det liksom. Så tänker man sig, fan hur länge har jag hållit på med det här egentligen liksom. Men när tog jag upp det första gången? Och när man tar upp, ja, så att säga, när man ser när man tog upp det första gången då på bloggen, då kan man säga att så här, då känner jag ofta att ja, men det var en liten snedbedömning att tro att det skulle gå i land då. Det var inte ens nära, som man säger. Nej, det var inte ens nära. Det var långt ifrån. Men, nu är det i alla fall mycket bättre, och det är ju bra på så vis. Och det är väl, ja, som sagt, det är blandat, hej vad det går, med ett fåtal människor. Det är som sagt sjökvist hela tiden i olika tappningar. Färg på kepsen eller på, ja, skärmen på kepsen kanske räcker. Vad ska man säga? Det är en riktig spionroman från kalla kriget. Men det är på riktigt och det pågår just nu. Ryska och kinesiska underrättelsetjänster arbetar varje dag med att värva agenter i Sverige som kan avslöja hemligheter och sälja ut sitt land, enligt Säpo. Jaha, vad ska vi säga om det då? Vi kan säga så här, det stämmer ganska precis med verkligheten det här. Det gör det ju. Det är inte så mycket att diskutera om på det viset. Det här är alltså, ja, hur man så att säga infiltrerar och administrera det här. Det är mycket speciellt.
Det är, ja, de beskriver hur man gör. Sen så beskriver de dock inte då att dels har det här systemet sin monetärmekaniska grund, så utvecklingsriktningen blir en och densamma oavsett vad man väljer att företa sig. Sen så beskriver de inte heller att de själva har använt sig av det här i alla kolonialväldessammanhang som överhuvudtaget kan tänkas, och några till också. Helt säkert. Och att de här eller så att säga, länderna eller regionerna som blev utsatta för det här skulle, ja, tycka att det där var väl ingen vidare kanske. Det vill man liksom inte kännas vid. Alltså det med härska genom söndring, det funkar åt båda håll, och det tror jag faktiskt vi har sagt fler än en gång. Men Säpo måste ju någonstans också försöka själv, vara lite självrättfärdigande, eller så att säga, motivera sin egen existens. För nu är det ju, ser det ju riktigt dumt ut här. Eller menar de på allvar att när de har skrivit den här sexpunktsmanualen då, att de, hur har de själva gjort? För de bedriver väl verksamhet i andra länder, gör de inte det? Det sägs ju så i alla fall. Det är bestämt, tror jag bestämt jag hört. Och jag tror de avlyssnar också dessutom. Så de har ju faktiskt en rätt så stor fördel gentemot andra länder på så vis att de har ju förberett det här och avlyssnat i ett hundratal år eller sådär. Men de kom fortfarande, det var nu på senare tid de kom på att det var så här de andra gjorde. De hade visserligen avlyssningen och spionaget i andra länder, men de kom aldrig på hur, nähä. Ja, eller hur det nu är. Det kan ju liksom inte vara på så många olika sätt det här, om man säger som så. Och det börjar liksom bli, ja, rätt så klart helt enkelt. Det är svårt att missa det här faktiskt. Det är, ja, oljepriserna sjunker efter att Suezblockeringen lösts, ja. Då skrev vi så här att, ja, hon kanske dragit in sand i skrå, genomföringar till bordpropeller och så vidare. Eller ja, i alla fall. Vi tycker då att en sjöförklaring är ju på sin plats i det här. Och frågan är då liksom vad skeppet i fråga är. Eller fartyget i fråga är registrerat någonstans. Det kommer ju så att påverka juridiken i någon mån. Lastens ägande är en annan del i det här och så vidare. Så det finns en rad olika aspekter på det där. Var den här sjöförklaringen? Men det är ju fortfarande så att det här är ju liksom en rättslig process. Och vi valde då att dra ett exempel på då hur den här sjöförklaringen går till då, eller vad är det för någonting och vad består den av för delar och så vidare. Och det här är ju, det är liksom inte, tar inte 2 minuter med en sån här båt då, eftersom man stått på grund så där hårt då i världens mest avgörande led för sjöfarten. Det där får man ju reda ut, och när man slita loss en sån där, så det är lite påfrestningar på skrov och såna här grejer. Och ja, hon är inte gjord för att gå på sand i det och så vidare och så vidare. Det är en rad olika spektra på det här, eller aspekter på det här, som gör att det kanske, ja, man får tänka till lite här egentligen. Och det är många som vill se det här snabbt också. Det kanske inte ens är ett snabbt, ja, förlopp eller utvecklingsprojekt som är på stå, för det kanske tar några veckor till på, innan vi ser slutet på det där. Och det är väl så att säga den tidslängden vi sätter på det här. Det finns, man kan se det lite längre bort. Om man ska se mera kort, så är den förra ordförande i hyresgästföreningen för 25 miljoner kronor i olika små arvoden här, och för en hyresgästföreningsordförande. Det är Stockholms syndrom, så det räcker. Stockholms byråkratiskt ska jag säga. Så det räcker alltså. Och ja, det är samma sak igen. Det är bara en annan sida på det här. Ja, vi har sagt då vid några tillfällen att FN ska revideras, och det kommer att bli så helt säkert. Och det finns väl ingenting att säga när då världen står inför stora svårigheter att hålla ekonomiska skulder hållbara i pandemins kölvatten, och skulderna fanns ju redan innan det här. Men ja, det säger man ju inte så mycket om då, utan man tycker ju att det gör ingenting. Utan det är ju pandemin som har skapat skulderna. De var inte ohållbara innan helt enkelt. De kunde växa för alltid tidigare. Ja, det är väl lite sådär kanske, men det måste ju revideras, och det får ju liksom
ja, det får ju ta den väg det måste ta för att den allmänna opinionen ska vara tillräcklig för de förändringar som komma skall. Återigen, nu har jag sagt det rätt många gånger också. Och det går ju jättebra det här. Då kom det idag då att fartyget är lossat. Det är inte alls lossat. Det är möjligtvis flyter det väl själv då. Eller det är lossat. Det är när man lyfter av lasten. Lossat tror jag det heter på sjötermen. Jag har lite sjöanknytning sådär faktiskt till Försvarsmakten. Och ja. Vi har inte så mycket lastning och lossning där, eller hade inte så mycket lastning och lossning ska jag tillägga då. Och man hoppas att det här fartyget nu är sjödugligt. Ja, och där tar vi upp då vad den här sjöförklaringen är för någonting då och vad det innebär. Och så att säga, man måste klargöra att det här är sjödugligt också innan man så att säga seglar vidare i den delen. Och det kan man ju tycka är rätt så självklart. Men det är inte riktigt självklart för alla människor som kör de här diskussionerna att det måste då faktiskt redas ut. Om det blir annars, om inte annat så är det klart att det vore ekonomiskt lite otryggt att inte veta att båten flyter. Sådär till exempel. Eller något annat. Eller att kölstocken är liksom krokig. Eller vad det nu är för någonting. Ett rodret är krokigt. Eller, fast då heter det hjärtstocken då, till exempel. Som den axeln då. Och ja, vad ska jag säga. Det är... Ja, hela den här... Vad ska man säga, verksamheten med de här fartygen som rör sig här, den är ju liksom något speciellt alltså. Det är, ja, det är 18 300 containrar på den här båten. Det låter ju väldigt mycket kan man tycka, men ja, det sägs ju så i alla fall. Och ja, vi... Det ligger en lång kö med fartyg där också. Det här gör ju då att själva logistiken för all fartygslossning på, som har med passagen av Suezkanalen att göra kommer att påverkas av det här. Det kommer att bli nödvändigt att lägga om en massa saker hit och dit. Och det kan man ju säga kan ju vara så att någon har tänkt till här alltså. Faktiskt. Det har ju gjorts en och annan deckarfilm i Sverige, till och med svenska, alltså, om det här med smugglingen av olika saker i containrar, inte minst människor. Så är det också. Och ja, det är kanske någon som har synpunkter på de här sakerna och de här sällskapen som håller på med det här. Och det ska man ha klart för sig att Tullverkets verksamhet ligger inom ramen för Stena Lines terminaler. Eller terminalområde. På fler än ett ställe faktiskt. Och vi hoppar över till Indonesien och konstaterar bara på enklaste sätt att ett oljeraffinaderi börjar brinna och det small rejält. Och man behöver inte vara kärnfysiker där, det är bara att skriva Indonesien och Indonesia och Ericsson. Och så tar man och upprepar bravaden och skriver man Indonesia ABB. Och sen så behöver man inte tänka mer på det där. Och man kan konstatera att det här har varit i ropet förut med så att säga de här olika milisgrupper och så vidare i Indonesien och de svenska politikernas hantering av det här. Samma visa om och om igen, och det finns helt garanterat prominenta människor som ska sitta i de här nya maktstrukturerna man försöker etablera. De finns boende i Sverige precis som det finns afghanska rikspolischefer, precis som att det finns irakiska försvarsministrar och så vidare och så vidare. Så det här går bara igen överallt där det har varit så att säga de här ofredszonerna, och överallt finns de här kärnbolagen i den djupa staten, och de kontrolleras från en och samma jävla gatuadress hela tiden. Ett av de kärnbolagen är naturligtvis ABB. Vi kan inte liksom riktigt värja oss från tanken om på att det liksom sticks inte lite runt halsen här ändå på en del här nu, va? Det är lite sådana här piggar som går in, sitter på insidan av halsbandet, som verkar göra sig påminda när ABB och Hitachi i samarbete kring helelektrisk gruvdrift. Det är ju lite speciellt alltså. Det är, ja, faktiskt. Det är var nog så att det här med försäljningen till Hitachi behöver ju inte nödvändigtvis
vara sån att de givetvis kontrollerar Hitachi också, vilket är det första man tänker på, givetvis alltså. Utan det kan ju med tiden kristallisera ut sig att det är faktiskt så att någon annan har, så att säga, skaffat grepp om Hitachi. Men det lär ju visa sig, men det är bra att förvänta sig det sämsta. Och sen får man se helt enkelt, efterhand man, som man följer det där. Och ja, för under förra året sålde alltså ABB merparten av verksamheten inom Power Grids till Hitachi. Och det är ju vad det är i så fall. Och antingen det ena eller det andra då. Men det återstår som sagt att se. Vi vet inte helt säkert. Det här med miljardärer som flyger helikopter är givetvis ett ofog så här i tider, och speciellt när det gäller då miljardärsmarionetter då. Det är klart att det är klart risk för läckage i de här tiderna, informationsläckage alltså. Och sånt har man inte råd med nu, utan de här får naturligtvis finna sig och hålla käften stängd för tid och evighet. Det är som det är med den saken, och man kollar man på det statistiska utfallet när de här dör här nu och i förhållande till många som dör annars, så får man nästan, ja, man får en tsunamikänsla helt enkelt. Men det behöver inte vara så många för det i och för sig, men i alla fall. Och när det gäller då den här senaste tjeckiske miljardären då, så ska man kanske, ja, tänka sig så här, han heter Peter Kellner, och han var inblandad i det här Vattenfalls tyska brunkolsverksamhetsköpet då, och den affären där är inte riktigt klarlagd, om vi säger som så, alltså inte riktigt helt, lite fast alltså bara. Likheterna med Nuon-affären är slående, och skattebetalarna kan ha förlorat mer än 30 miljarder på den försäljningen. Det är ju ganska mycket pengar ändå, så här. Inte som 90 på Nuon-affären, men i alla fall, Vattenfalls tyska brunkolsverksamhet bokfördes som en nedskrivning på 22 miljarder samma år som den såldes. Det var i alla fall lite mer. Ja, de tjeckiska köparna betalade bara 100 miljoner för det här året. Men skrivs snart upp värdet på brunkolen till 6 miljarder. Investeringen kan dock ha varit värd betydligt mer än så. Bara under de första 14 månaderna genererar brunkolet en vinst för nya ägaren på över 2 miljarder. Alltså 20 gånger vad Vattenfall fick i försäljning. Med normal värdering borde brunkolen därmed ha varit värd över 10 miljarder. Och skattebetalarna kan ha förlorat mer än 30 miljarder på affären. Men det här är ju ingenting som tas upp så där jättemycket, nej. Och möjligen kan ju den här värdemiljön Peter Kellner, han kan ju faktiskt möjligen känna till lite grann om det här, och det möjligen kan det ju ha gått lite kickbacks till olika så här parter i den här affären för att göra det här smidigt. Det fanns ju ganska mycket likviditet att ta av, om man säger så. Risken skulle ju, man kan ju säga så här, att om man nu bara under de första 14 månaderna tjänade, eller ja, genererade en vinst alltså på över 2 miljarder, de gav alltså då 100 miljoner för det. Men då kan man ju säga att marginalen räckte i alla fall till lite mutor. Inte mycket, men lite i alla fall. Det är inte som kanske till Gulnara Karimova som fiskögat, men i alla fall alltså, med omvärldsmått med ett ganska saftiga mutor skulle jag vilja påstå. Men, för hon var ju liksom ett dyrt exemplar på det viset. Alltså, Joe Biden och de här är ju inte mycket att komma med när det gäller det där, när Telia mutas. Så, ja, men i alla fall. Ni förstår, det där är som det är, givetvis. Och det där går ju inte att folk ska hålla på och, ja. Han ska framförallt inte berätta hur det var helt enkelt, och då fick han jävla, ja, dåligt flygföre helt enkelt, även om det var skidor han skulle åka. Och när det gäller de här stämningarna i USA, så har vi väl bara det att säga att sättet att bevisa att det inte är förtal blir ovillkorligen att bevisa den faktiska förekomsten av det här då. Och både Dominion och Smartmatic är försedda med stackel, det är helt självklart, vi har sagt det, jag vet inte, många, många gånger. Så där, och det är väl lite speciellt. Facebook tänker bygga nya Atlantkablar, undervattenskablar i alla fall. Och kablarna går under arbetsnamnen Echo och Bitfrost. Man kan säga att Bitfrost är ganska likt Bifrost, skulle man kunna säga. Och man kan nästan få en aning om att det är något här på gång. Eller rätt sagt, det behöver inte vara något på gång, men man kan säga så här. Man torgför en tanke här. Och den har med nordisk mytologi att göra, det är helt säkert.
Helt säkert är det på så vis. Och ja, man ska nog inte underskatta det signalvärdet. Vilken betydelse det har i den här tiden just nu. Med avseende på den telekominfrastrukturella utveckling som nu världen står inför. Det tror jag faktiskt. Och ja, det är möjligt att världens härskare ska heta Wall-Enberg eller också ska den inte heta Wall-Enberg. Så kan vi väl säga. Folkhälsomyndigheten, de planerar att öppna Sverige steg för steg. Och ja, covid-19 har ju så att säga, ja, den har det värde det har nu helt enkelt. Det är klart att det är många som fortfarande tror att det är, men ja, i alla fall. Det är allt fler som begriper att det inte är vad det utger sig för att vara så. Och ja, det kan bli månader av förseningar och leveransstrul efter då den här lilla manövern i Suezkanalen eller Sevsdiket då. Och det är ju lite speciellt kan man säga. Och ja, det är någonting händer då alltså. Och förseningarna kan vara väldigt, väldigt långa för att försäkringen ska gälla. Kanske 2-3 månader, så det går inte aktuellt liksom. Ja, de lasterna är försäkrade men inte för den här typen av förseningar. Det är ju så, alltså så. Men för Göteborgs hamn då, som faktiskt kan lossa det här tydligen. De har ju en massa extra kapacitet, förstår du. Och det är faktiskt väldigt speciellt, alltså. Det vädrar morgonluft mitt i förseningskaoset, alltså. Jaha. Göteborgs hamn har gott om kapacitet och vi kan ta emot de här riktigt stora båtarna som annars är på väg till Rotterdam eller Hamburg. På så vis kan vi komplettera dem nu. Vi har sagt det till rederierna, säger Elvir Zanik. Ja, antingen så kommer ju sjöförklaringen att säga att det här ska inte seglas någonstans. Helt enkelt. På en bra stund. Eller också kanske man tar en konstpaus. Men det måste ju fortfarande mallas in någonstans och kunna lossas. Det är ju rätt många containrar sådär. Så att det, och Göteborg är hugade. Och Göteborg ligger där Green Carrier. Och Hexers shippingbolag också. Och Stena Line. Och så har vi det svenska rättssystemet. Det skulle vara en överraskning om massa container lossades i Göteborg och innehåll helt oväntade saker. Det skulle bli internationella utredningar kan man säga. Så internationella utredningar att det svenska rättssystemet svårligen kunde återhämtas inom överskådlig tid med eller utan Göran Lamberts och Leif G.W. Perssons benägna insatser för att dra ner i skiten som det ändå är. Faktiskt. Det är faktiskt ett alternativ som inte ska stängas ute helt och fullt. Det är ju trots allt så att det är i Dagens Industri som man så att säga torgför den här typen av idéer, att man har sagt till rederierna att de kan ju faktiskt lossa i Göteborg och sen kan man köra skiten på trailer. Eller i alla fall andra färger ner. Och så vidare. Det är ju lite speciellt. Faktiskt. Men ja, vi får väl se vad det blir av den delen. Men ja, det finns ju utrymme för viss teoribildning bland folk som är lagda åt det hållet. För att så att säga dra det lite längre så finns det ju någon film då med just när någon räddas ur, ett barn räddas ur en sån evergreen container. Och det temat har alltså varit uppe i filmiska sammanhang tidigare, vilket i någon mån brukar betyda att verkligheten överträffar dikten, så att säga. Och ja, vi ska väl inte bli allt för förvånade om vi får se hur det exakt tar sig uttryck, men vi kan så att säga, vi kan flagga bort det rätt långt och fortfarande få den logiska kedjan att hålla streck. Så kan vi säga.
Och det är the usual suspects hela tiden. Och det är väl som det är. Vi står där vi står. Och lite så här i avslutningen så är det ju svårt att se hur man egentligen siktar med den här signalen när man säger att Ericsson tar fram mikromobilmaster ska få plats bakom tapeten. Ja, det är klart att svensken tuggar. Och tuggar. Och tuggar. Och tuggar. Men någonstans går ju gränsen här. Det är väl ingen som någonsin tror att det där skulle vara någonting som skapade avlyssningssystem. För de kan ju redan avlyssna. Behöver de inte göra det mer då? Och det verkar ju inte tugga onödigt att de ska bygga in det där i alla hus så de kan lyssna på alla alltid. Nej. Eftersom de vill alla väl. Så det är, ja. Vi får nog se det nästan som att det är folkbildning.se här som pågår. Det är föga troligt att man inte vet vilka opinionsbildningseffekter en sån nyhetsförmedling för med sig. Med det, mina kära vänner, så sätter vi igång den här veckan. Och som sagt, tack för det att ni är de ni är och att ni gör det ni gör, att ni följer den här kanalen, ser till att fler följer kanalen, att ni propagerar för att folk ska se de här föreläsningarna, att ni skänker bidrag och går på Switcha Patreon, att ni fördjupar er på karlnorberg.se och att ni använder er av Telegramtjänsten. Och ja, det blev ju kort och bra. Eller hur? Men ja, det är som sagt, det kommer att vara en vecka att minnas. Det är helt säkert. Och ja, vem vet, det kanske blir några roliga extra mys den här veckan. Några påskhögtider helt enkelt. Det skulle jag inte utesluta helt, ännu i alla fall. Men ja, med det, tack för idag och en trevlig måndag. Och händer ingen dramatik som är tillräcklig. Imorgon eller ikväll så hörs vi på onsdag. Okej. Trevlig måndag.